Åh jävlar. Alltså. Öppet mål, öppet mål. Ja, men den är på taket, oh, bror. Oh shit. Åh! Oh. Du hade skott of your life där, kan jag säga. Oh, I know. Oh, wow! Det är jävlar vad han dribblade den då. Oj. Ta du den, ta du den! Först trodde jag att den skulle gå ut.